Bilen var grön förutom ett orange däck. Under lite halvtank. Oj, nej, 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 nej. Zombies. Ah, fuck. Blöder du? Ja. Kan man bandagera i bilen? Nej. Jag har ju typ 2 köttbiffar så. Ja. Nu har vi allt. Ja. Allt värt. Vad gör du? Ja, jag drar av på farten för att inte låta så mycket. Du landar eller? Nej, jag ska bara flyga över här. Kolla om vem om här. Nej. Det låg en brinnande helikopter. Ja, det spånade en massa vapen på det. Ja, det låg en, det var en hel helikopter. Ja, den behöver en ny motor och lite grejer. Ja, och det var 2 flygplan. Ja. Gött. Jävla lugnt det var här uppe då. Då har du någonstans, Kiwi? Är vi flygplatsen? Okay. Har ni plockat upp? Ja, Linus är med. Var är ni någonstans? Vi är typ i lastbilen. Okej. Vi är vid Karemi fortfarande. Ja, eller jag hör flygplan. Lastbilen är bara någon. MV helikoptern står igång. Ja, ja, den är igång. Den står igång hela tiden. Jag ser dig, Kiwi. Det är som att jag vill kasta en rökgranat, men det skulle avslöja vår position. Ja. Så. Woho! Kör loop. Yeah, bad. Jag hittar lastbilen 3 gånger när jag letar efter min jeep. Mm. Det finns en helicrash till på flygfältet sen, om ni vill kolla till. Var får man ta på typ så här motorer och grejer att titta? Det spånar i industriområden och sånt. Mm. Är det något kvar på liket vid helikoptern? Nej, vi har... Nej, vi har bara tagit, skit. Ja, det finns väl lite grejer, men det var inga... Det var typ en bison och... Ja, ja. Hej, hej. En DM... Fanns inga DMR? Jo, det var 7 stycken. Ska skjuta Kiwi. Ska jag hoppa av? Nej. Det är ingen som har hoppat. Det är ingen som har hoppat. Var ni vid helikopter? Ja, vi är typ vid... ja. Help me, Lars. På, du ser den här allén som går i nordlig riktning. Sydlig riktning. Lastbilen är där, ja. Jag kan springa ut på fältet nu. Du ser mig på fältet här nere. Ska vi landa eller vad håller vi på med? Jag vet inte vad vi ska göra. Jag står precis under dig. Jag står precis under dig. Jack. Wow. Gira på alfa. Nej, inte mycket i alla fall. Lite kan du väl göra, men... Wow. Överlever jag. Hade du lite kokt meat? Ja, jag hade det fan. Where did you go? Är vi i lastbilen? Har du bandagerat dig? Ja, jag bandagerar. Vad gjorde jag när jag kastade av dig? Vad gör du? Vad gör du? Landningen kan vara lite intressant. Ja, men han bara bred sig vertikalt. Har du landat? Där står den. Jag tror vi behöver frakta iväg våra saker. Är det där du, Linus? Ja. Kiwi, du får landa planet någonstans och så kör vi iväg lastbilen alltihopa. Ja. Försöker du landa nu eller? Nej,
kan kolla bara upp någon marken. Här kan jag landa i uppförsbacke, då kan det bli lättare att bromsa. Vad är det då? Nu svarar jag väl att bara komma in i lite rätt vinkel. Ja, så. Mm. Är det där fortfarande jag? Där. Är det, ja. Kom si. Jag behöver åka tanka min bil. Ska du landa vid helikoptern? Oj. Ja, det gick ju bra ju. Ska bara hitta någon bra ställe att parkera på. Här ställer bland granarna. Jag har ställt min hashback. Ja, men det finns ingen backväxel på den där. Ja. Vem är det här då? Ja. Hello? Hello. Den här finns det mina. I den här lastbilen här finns det saker. Där ligger min Barrett här i och mitt närstridsvapen. Där, planet är uppställt så det bara startar rakt fram. Ja, för händer ingenting när jag trycker på det. På vadå? Bilen. Du får scrolla fram gear. Scrollhjulet är din vän. Ja. Men här i finns det inget intressant. Det är ett vapen. Ja, det är mina vapen. Vem är det som har M14? Jag. You're all gonna die. Jag hittar där har vi min. Kiwi. Ja. Bakåt. Ska vi hitta en ny väska åt Linus också? Jag har ingen aning om vart ni är, men... Nej, jag sa precis... Tyst. Jag kan ta en liv. Ja, det är helikoptern jag hör. Mm. Ja. Ni har stängt av motorn på den. Jag kan springa fram och göra det. Vad är det för ammunition till den? Kiwi, vart tar du vägen? En filskott. Jag kan ta ett, du kan ta vilket vapen som helst. Vad sa du, Kiwi? Där. Jag vill ha en fil. Stanna. Jag har min bil. Hur får jag skott i den då? Ser du då? Om du, nej, det ligger nog inga enfilskott här i. Det finns i lastbilen. Nej. Okej. Okay. Ja, det finns just, de tog jag med mig. Det var inget. Men jag har väl lite andra grejer. Ja. Oj. Frågan är vad jag har ammunition till. Ja, M16A2 kan du ta. Den finns det mag till. Ta det. I stycken. Ja, jag springer och stänger av motorn på helikopter. Då är det 30 rounds standard mag. Inte SD. Det som slutar på SD. Men ta några. Ja. Jag tänkte om vi hinner skjuta oss lite så kanske vi hinner loota den där helikversen. Ja, det är vi redan har lootat den. Jag och Marcus. Ja, men jag menar den som är på flygfältet. Ah, okej. Okay. Om vi tar bilarna och bara bränner dit. Ja, det kan vi göra i sådana fall. Oh. Welcome. Vad ska jag ha med då? Om du sätter dig i golfen. Har du mat med dig? Ja. Desk eller något? Så drar vi ner. Ta med en bloodbag. Sen det här är. Vill du köra eller ska jag? Nej, kör du. Desk och mat. Jag vet inte riktigt vart vi ska. Men... Okej, vänta. Kan jag köra då? Ja, du satte dig redan i förra sätt. Gjorde jag? Tror jag. Nej, baksätt. Ja. Pepin. Här ligger vi på det. Vad sa du? Engine part. Kan vi tanka också? Mm. Morphine out in the... Ride in back, jaha, jag ligger i bakluckan. Oh, fuck. Du är inte i bilen. Jo. Kan man jag ligger i bakluckan, säger jag. The fuck? Men jag kan ju hoppa ut och sätta mig som vanligt. Han lägger sig i bagageluckan någonstans och ställer bilen på ett flygfält. Ja. Och väntar. Men när de kommer dit och börjar jobba. Så. Nej, man väntar tills de har tagit den till sin bas. Ja. Det är bilen. Kör iväg med. Jävla långsamt han går i terräng. Ja, han går skitlångsamt i terräng. Så hitta en väg. Join me in my car. Ja, vi hittar ett flygfält alldeles snart. Så det är... Ja, exakt. Två. Fyra då. Två kan åka med i min bil. Men kan ju sitta i bakluckan också. Ja, kanske ska hämta upp dig då. Nu hör jag bil också. Linus!
Vad är det? Det är någon som kommer springandes med något vapen. Ja. Kiwi, flyttar du lastbilen? Jag vet inte vart lastbilen är, jag kör golfen. Ja. Den är ju där för... Den stod förut. Fan, varför la jag ur M48 för? Ja. Jag hittar ju mod nollan. Ja, har du den i bilen? Ja, den ligger i bilen. Det är bra. Kanske inte ska riskera båda fordonen. Marcus, du kan ju vara cover uppe i skogskanten. Ja, jag och Linus. Jag och Linus är cover. Ska vi ställa våran bil vid lastbilen eller? Vi parkerar bredvid Helicrash och spånar inga sånt. Ja, nej, frågan är hur säkert den är på airfield. Ja, det var ingen där nyss. Jag flög över. Oh, come on and jump in my car. Du vill inte köra på något trä med den här för att du klarar så mycket. Nej. Oj, där laggar det till. Ja, lagga till här. Men... Inte för mig. Nej, du teleporterade 50 meter fram till mig. Linus, vad ska du? Nej, södra änden av kartan. Eller av banan. Och det är jättelångt. Står det där. Ja, men det stod ju där för det var lådan. Ja. På gasen är det då. Släpper ni av mig så skjuter jag. Du med din M14. Japp, du vet hur det kommer gå. Du sätter tiden iväg. Ja. Och sen så blir jag skjuten. Ja, det är bra på rakvägen. Tar du? Ja, vi borde fixa så vi kan deponera det. Det har vi väl i lastbilen som vi kan. Ja. Förutom main roper sen. Det finns i lastbilen. Det gör det. Runt. Varför gjorde vi inte det först? Där står de där två Herculesbladen. Det var ju det jag sa. Ja, jag gör det där. Det står en helikopter där också på banan. Ja, det var den där helikoptern som vi orsakade att han kraschade. Jaha. Typ nuddade honom lite med mitt plan. Så ja, just det. Så var det. Det var ändå en snygg fatality, så att säga. Ja. En overkill. Mm. Det ska jag fjula upp. Hur ser det ut med fuel i den här bilen, Kiwi? Kiwi Meister. Tredjedel. Okay. Undrar om det är fuelar om jag går ur. Det finns soppadunkar. Nej, seriöst. Bak i den. Eller? Nej, det kan vara på bilen. FN-fal. Med kikarsikte. Du har tre platser lediga i din... Hur mycket tar ett vapenplats upp? Vapen tar 10 slots. Ja, men lugnt. Har du lediga platser i din vanliga inventory? Hur många platser har man samlat? Tre behöver du. Du ser ju dem i höger. Ja, men jag, de är upptagna i alla 12 stycken. Fan, det var inte roligt. Öppna din... Ja, ligger en civilian clothing. Det är någon som har varit här. Ja, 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 lätt. Den är en massa i. Du, det kan vara en sniper här i närheten nu. Japp, han har plockat upp en ghillie suit eller något. In i bilen och härifrån. In i bilen fort, Jonas. Jonas! Kalla mig Jonas. Nej. Hör eller inte. Ja, det är det. Ska vi dra? Söderut. Söderut. Ska vi köra höger här? Ja. Ska vi inte fixa helikoptern där uppe? Det är någon med en gillisugt där uppe. Jaha. Så då borde han ju ha skjutit i så fall. Han ser han ju sämst. Den är säkert sämst. Han kanske bara har en fil. Gömma fordon så går vi upp på planet och flyger ner till ön. Jag hittar den där shit. Jag tror en bil. Det är någonting som står i vägen framme. Får du göra någonting med den?
Nej, det var inte.